Hej! Idag tänkte jag att vi skulle titta på en gammal räknemaskin som jag har visat tidigare på kanalen. En räknemaskin av aktiebolaget Original-Odhner från Göteborg. Denna modell utav räknare tillverkades ursprungligen under namnet Aritmometer i Ryssland, men sedan föll järnridån och uppfinnaren, värmlänning vid namnet Vilgot Theophil Odhner, fick återvända hem till Sverige och upptog tillverkning i Göteborg. Denna maskin är en av de tidigaste räknesnurrorna och den har ett 10-ställigt inställningsregister, sett här, ett 13-ställig ackumulator och ett 8-ställigt räkneverk, även lite finare känt som en cyklometer, som saknar 10-talsöverföring. Det vill säga att när man vevar på veven så finns det ingen överföring av 10-talen, utan istället går vi över till ett inverst läge med röda siffror som visar att man gör minusvarv. Liknande så har den vevbaserad nollställning och är faktiskt en 4-funktionsräknare som klarar av addition, subtraktion, multiplikation och division. Och jag tänkte att vi ska nu titta på de olika räknesätten. Addition är hyfsat enkelt. Man ställer in sina siffror med entalsposition, 10-talsposition, 100-position, 1000 och så vidare. Så om vi adderar 345 med, säg, 5999 så kan vi se att vi får slutsumman 6344 och cyklometern visar att vi har adderat 2 stycken tal med varandra. För nollställning kan man använda tvåhandsnollställning genom att trycka denna spak till vänster, vilket blockerar de små rännorna här så att det bara vevar och återställa. Alternativt finns det enahandsnollställning, vilket man kan åstadkomma med denna knappen som låser den på plats ända tills veven returneras till sin ursprungsposition. Nollställning med dessa 2 vevar är en liknande enkel historia. Subtraktion sköts lite på liknande vis. 2444 minus, säg, 555 och subtraktionen utförs med en enkel vevning åt andra hållet än ett motorsvarv. Skulle det nu bli så att man subtraherar ända tills man får ett negativt tal, så dras detta över i räknaren, vilket signaleras med ett ljudligt pling och att vi ser komplementtalet i räkneverket. Nej, i ackumulatorn. Ett sätt man kan göra för att se vilket tal det är att ställa in komplementtalet som man har åstadkommit. Så 999669 och sedan subtrahera 2 gånger. Nu är det så att mitt fina IKEA-bord är något halt så att maskinen har en tråkig tendens att flytta på sig. Men här kan vi alltså se att resultatet är minus 331 efter många repeterade subtraktioner av 555. Och jag måste hålla i maskinen för att den inte ska promenera iväg för mig. Kanoners. Därpå så har vi multiplikation, vilket utförs genom att värdet
eller snarare den 10-potens som talet i inställningsregistret multipliceras med, bygger på var på vagnen den här befinner sig. Till exempel så om vi skriver en 123 och den står på position 1, så betyder det att det är 123 gånger 10 upphöjt till 1 minus 0. Eller 0 minus, nej, 1 minus 1, precis. Och den är nollbaserad, det vill säga 123 gånger 1. Flyttar vi till position 2 så är det 123 gånger 10 upphöjt till 2 minus 1, det vill säga 10 upphöjt till 1, det vill säga 10, vilket gör vårt resultat till 123 gånger 10. Med andra ord 1230. För att ta ett enkelt multiplikationsexempel så kan vi hjälpa våra amerikanska vänner att se hur mycket denna maskin väger. Jag skulle säga att den väger ungefär, känns som 5,7 kilo ungefär. Så jag ställer in 5,7 i inställningsregistret. Och för att beräkna pund så vet vi att det går 2,2 pund på 1 kilo. Så jag sätter även en decimalmarkör här. Decimalplacering för multiplikation är antalet decimaler i multiplikanden gånger antal decimaler i multiplikatorn. Det vill säga i detta fall 1 plus 1 är 2. Sedan vevar jag helt enkelt. Så har jag 5,7 gånger 0,2 plus 5,7 gånger 2. Vilket ger mig 12,54 pund. Division sköts med denna maskin med hjälp av att man räknar hur många gånger ett tal platsar i ett annat, precis som division i allmänhet. Vilket görs genom att du ställer in din täljare i räkneverket med hjälp av inställningsregistret. Och sedan så subtraherar du med allt minskande mängd 10 potenser i räkneverket. För att ta ett typexempel så brukar jag alltid göra en division eller en approximation av pi. Vilket görs med talen 355. Nu sa jag 300, ställde in 255. Men en addition med 100 löser detta problem utan problem. Sen, för att ta reda på pi så behöver vi dela detta med 113. Och jag ställer in en decimalmarkör här efter. Och en decimalmarkör efter 355. Decimalplaceringen vid division är antalet decimaler i ackumulatorn minus antalet decimaler i inställningsregistret. Det vill säga i detta fall 10 minus 3, det vill säga 7. Så jag placerar helt sonika in cyklometerns decimalkomma på plats nummer 7. Och sen kommer jag börja rotera minusvarv ända tills jag får en överdragning. Det vill säga att det inte får plats mer. Varpå jag kommer rotera åt andra hållet ett varv för att återställa. Så vi ser nu att 113 platsar i 355 en gång. 2 gånger, 3 gånger och så 4 gånger är för mycket. Så jag vevar tillbaka ett varv till. Sen skiftar jag, så ska vi se hur många gånger 113, eller en tiondel av 113 platsar i 16 då. Så det vill säga 11,3. 11,3 får plats i resten här. 16 en gång med 4,7 i rest. Sen ska vi se. 1,13 platsar i 4,7.
4 gånger. Och så håller man på tills man har nått det antal decimalers precision i cyklometern man vill ha. Så. Sen är det lätt att veva för långt om man är hastig. Och resultatet avläses i räkneverket som 3,1415929. Och det var inte så mycket mer med denna maskin. Den var väldigt tidig och en fullt fungerande hjälpreda till de som skulle arbeta med matematik, typ kamrerer och liknande. Jag har en historia från min kära mormor som arbetade på ett företag som pysslade med metallextrusioner. Där det fanns en sekreterare som räknade på en Ådner-snurra. Så det var egentligen ett typiskt användningsområde. Folk som jobbade med bokföring och dylikt. Det fanns en period när dessa var faktiskt till och med något av en statussymbol. I och med att de var komplicerade maskiner och inte allt för billiga när det begav sig. Med det sagt, jag hoppas att ni har tyckt om denna demonstration och att ni kan tänka er att lämna en kommentar, prenumerera eller bara trycka gilla på videon. Det skulle vara mycket uppskattat. Så får vi se hur det fungerar att göra en video på svenska för omväxlingens skull. Så jag hoppas att ni har en mycket trevlig dag och tänker vilka framgångar som Sverige har faktiskt bidragit med till den utvecklingen av matematiska räknesnurror. Då detta var som sagt en pionjär på området. Tack för att ni tittade.